Lite som drömmen att kunna få hålla på med alltså jazz som jag verkligen älskar att spela och en klassisk som jag också älskar att spela och liksom det här jag hade så mycket att lära mig och så mycket utvecklingspotential liksom. Det är helt underbart. Bara ett yrkesval. Det är en livsstil. Det finns ju allt man gör och i allt man tänker på. Och det är känsla. Det är uttryck. Och det är kreativitet. Och mycket övning. Alla linjer anordnar ju konserter på olika ställen i Falun och utanför Falun också. Och jag har ju bara gått här i ett halvår, men vi har redan fått spela så mycket. Andra stämma. Om inte den flyttar på sig direkt. För det stör melodin. Aldrig halvsteg. Möjligtvis ett helt tonsteg. Kan man höra om man gör en sån sak. Så. Om det är mer, ett medvetet val, ja, då kan det vara en jättesnygg effekt. Absolut. Ju. Men man ska veta att oavsett om det är medvetet så blir melodin störd. Ja. Så, eller hur? Ja, störd. Eller hur? Störd. För lägger så här. Om jag lägger så här. Sakerna har jag gjort idag. Och jag har gjort dem fokuserat. Och har man gjort det så har man utvecklats. Så det är väl det handlar om. Det är väl därför man övar, för att utvecklas och bli bättre än vad man tidigare var. Inte för att bli bättre än någon annan. Vi spelar ju delvis teknik och delvis uttryck, musikalitet, spela stycken. Och det är väl inom båda att man övar kontinuerligt på någonting och så kommer man till läraren och så kollar den, ja, hur har det gått? Vad kan du göra mer till nästa gång? Man får ett annat perspektiv på saken och läraren har ju mycket mer kunskap än jag har och det är ju jättebra att kunna utnyttja den, att ha den tillgänglig och att kunna liksom ta hjälp av den i sin egen utveckling. Jag tycker det var bra också att du fortsätter tvärtom.
gäller ju också att hitta en balans i sin övning. Att man inte tröttar ut sig själv, att man inte gör det för någon annans skull, utan att man gör det för sig själv. För att det är i slutändan en själv som måste orka med. Jag leker, det gillar jag att göra. Det är viktigt när man har så mycket annat man måste öva på. Man kan bli lite trött i skallen av att bara stå och öva på saker man måste göra. Saker som är nödvändiga och saker som gör att man utvecklas och blir en bättre musiker. Men jag tror också att leka gör en till en bättre musiker. Det finns så många ambitiösa människor på den här skolan som lyckas hitta glädjen i att öva. Och att sitta och traggla skalor eller skriva satslära, och att man gör det till någonting kul och någonting som man har nytta av istället för att det är ett måste. Och att den pressen eller viljan att göra det kommer inifrån snarare att den kommer från en lärare. Man faktiskt väljer att sitta och jobba med det. Jag fick stycket i förrgår faktiskt, så det är lite rackligt. Jag försöker liksom lära mig först och främst det tekniska, men sen liksom börja experimentera med det. Jag brukar köra en så kallad veckans låt, en låt som heter My Ideal. Man lär sig temat, man lär sig ackorden, man lär sig hur man ska spela över ackorden, alltså improvisera över ackorden. Man kanske spelar i en annan tonart till och med för att känna sig ännu mer bekväm med den. Och så kanske jag tar upp det med min lärare mycket, han ger mig lite tips. Ja, och så lär man sig jazz. Lärare, elever och själva skolan, alltså lokalerna och tillgången till alla instrument som vi har här. Att det är öppet till 11 på kvällen är helt otroligt. Man får så himla mycket tid att spendera vid sitt instrument. Och spelglädjen som finns på skolan. Alla tycker verkligen det är kul att spela musik. Verkligen en berg- och dalbana skulle jag beskriva det som. Det går verkligen upp och ner som det mesta i livet. Man blir så himla taggad när man varit på konsert och så bara, hej, ska vi dra jamma och sånt? Och så drar man igång och så har man jättekul. Jag vet inte, jag tror musik kan förstärka de känslorna man har. Komma till en helt ny stad, kanske bo ensam, som ja, för gymnasisterna 15 år liksom, 16, det är
skitläskigt. Och jag var livrädd när jag kom hit. Jag bodde själv. Alltså, när veckorna börjar gå så känner man liksom att man bygger upp något slags band. Inte bara med sina kompisar liksom, utan också med miljön i skolan. Man har sitt instrument och liksom alla kompisar, alla lärare. Man blir som en sjukt stor familj. Äter tillsammans, spelar tillsammans, tvättar tillsammans. Idag ska jag öva på det här, idag ska jag åstadkomma detta och skriva klart det här. Och att man sen inte är för hård mot sig själv såklart om man inte upplever de kraven man har satt på sig själv. Men att man ändå har en tydlig bild av vad man ska åstadkomma. Och det är ju jättemånga som har, och vi uppmuntras ju verkligen att göra vårt eget övningsschema. Som känns rimligt och med inlagda raster och tid för att återhämta sig också. Ja, stretchar. Tränar nackmusklerna, halsmusklerna. Då får vi bättre hållning så att man kan använda mer av kroppen när man spelar. Det här har sett olika ut genom århundradena. Wien-klassicismen och Mozart, de använde liksom fiolerna på varsin sida. För att de ofta spelade mot varandra, de spelade ekon och svar och så. De satt. Nu sitter jag och jobbar med ett stycke till symfoniorkester som är en del av kompositionsundervisningen. Och det är väldigt kul för vi får chansen att skriva för Gävle symfoniorkester. Det känns så stort, men kul utmaning. Att spela musik, även om man spelar ett solostycke, så är det ju ändå relationen mellan en själv och publiken som gör att det blir musik överhuvudtaget. Man blir ju så bortskämd. Ha tillgång till så fantastiska musiker, kompetenta lärare och samtidigt få gå folkmusik, jazz, komposition och liksom och bara få leva i den här bubblan. Det kan också vara väldigt magiskt att man hittar varandra och pratar. Det är nästan som man pratar med varandra via instrumenten. Att när alla är så involverade i det här och försöker skapa den här musiken genom att lyssna på varandra. Och man hänger med när det blir starkare och när det blir svagare. Ja, men jag tror det tycker jag är riktigt häftigt och det tycker jag är riktigt kul. Och det får mig att vilja spela mer med folk. Yeah.